Ulla har väl påverkat mig på många sätt. Han var ju min storebror och min idol då liksom, kan man väl säga. Det är ju fortfarande, men man blir ju oerhört stolt över att se Ulla på scenen liksom. Jag har valt Free Fallin' av Tom Petty. Och jag valde den just för att det är Pers favoritlåt. Jag tänker väldigt mycket på strandpromenaden på den låten. Ja, jag med. Utanför det... kruttornet nere för där. Det är ju helt fantastiskt och det gör mig verkligen rörd på riktigt, för att just den låten är ju verkligen något speciellt för båda två. Du får sjunga den bra då. Ja, jag ser det. Jag bestämde mig för att sjunga för just Per, för att Per är för mig den absolut viktigaste människan i mitt liv. Lillebror Pers favoritlåt genom tiderna, Free Fallin'. Av Lillebror Per. Säg det igen. Helt otroligt. Så jävla bra. Ursäkta, men det var riktigt, riktigt bra. Jag är jättestolt. Vi nöjer oss där. Det är bra, va? Och låter juryn säga vad de tycker. Jag förstår vad du menar. Jag tyckte också att det var bra. Ja, du Olle. Alla verkar faktiskt ha hittat hem i sina musikstilar ikväll när ni har fått välja. Och det tycker jag är fantastiskt. Och även du då. Och man hör verkligen din personlighet här. Du får fram din röst. Ja, hela du. Och du börjar bli som ett gift för mig. Så härmed utnämnde jag dig för kung för Gotland. Nu kommer landshövdingen. Jag kan väl söka dit, ja. Olle, när du klev in på scenen så kan jag säga att jag hörde ett suck från alla tjejer som sitter i studion här. Jag tror att du har börjat bli en riktig flickidol. Även för mig. Det har med personlighet att göra. Det har med att du är en grym sångröst att göra. Det har att du börjat ta över scenen ordentligt och att du gjorde det här otroligt känslosamt. Tack så jättemycket. Ja. Om ditt scenspråk skulle vara lika unikt som din fantastiska röst så skulle jag vilja kalla dig Sveriges Bono. Det är inte riktigt så, men du kanske kan styra upp det till Luleå, eller? Jag lovar. Perfekt. Ja. Vad tyckte du om Bosans kommentar då? Ja, men han är ju suverän. Det är lite en kopia. Lite av mig. Av dig, eller, ja. Jag har en kopia av han kanske. Kan han sjunga?
Faktiskt. Ja, då får han söka nästa år. Mm. Ja, det är bra. Välkommen nästa år. I år har vi redan Olle! Olle! Tack så mycket.